Välkomna till min Animerad CV. Jag heter Viktor och jag vill berätta för er lite om min professionella erfarenhet. Det tar bara en minut. Jag brinner för det audiovisuella och jag har 10 års erfarenhet som videoredigerare. Jag har arbetat i många filmbolag med klippning, motion graphic och som kameraassistent. Orden som jag tycker om är organisation och effektivitet. Jag kommunicerar på svenska, engelska och portugisiska. Jag behärskar alla dubbprogram och Final Cut, Avid Mini Composer och flera andra. Men min starka sida är After Effects. Kolla på min portfolio så ni kan se lite mer vad jag har gjort. Ja, det var lite om mitt arbetsliv. Jag hoppas att ni blev intresserade och ta gärna kontakt med mig. Nu kommer deadline. Hej då!